För andra gången den här veckan så gör ni mållösa på hemmaplan. Vad beror det på? Ja, ineffektiva tycker jag. Vi skapar bra lägen idag också. I vår kedja har vi en bra chans varje och vi måste sätta en eller två av dem. Så vi skapar bra lägen men vi är för ineffektiva. Är det så enkelt eller vad beror det på att ni är så ineffektiva? Ja, det är svårt att säga tycker jag, men kanske lite dåligt självförtroende när vi då får lägen. Vi har sagt det här efter många hemmamatcher hela året tycker jag. Vi har skapat chanser men vi har inte kunnat göra mål. Så jag vet faktiskt inte helt vad det beror på. Så då hade det varit lite lättare att lösa det. Du har ju alltid lite i din verktygslåda och du försöker. Men hur har det känts sista tiden? För det känns som att du ändå har tagit lite stopp för dig. Ja, jag har inte gjort så mycket mål på slutet. Så, nej, det är ju tråkigt att man inte hänger någon. Men fortsätter jobba på så får man hoppas det löser sig snart. Känns som ni är beroende av att göra första målet i matcherna. Ja, det är klart, det gör det lite lättare i alla fall om man gör första mål. Men samtidigt så, vi har ju vänt några matcher i år också. Så, men det är klart, det är mycket skönare att göra första målet. Hur är Skellefteå-mötet tycker du? Vi har spelat bra mot dem i alla matcherna tycker jag. Så, och vi skulle också gärna ha vunnit idag tycker jag. Tycker vi börjar matchen bäst. Ja, som jag sa, vi har faktiskt många bra chanser idag. Sen såklart måste powerplay spela då om man vill vinna mot ett så bra lag som Skellefteå. Så det får vi också jobba på. Vad är det du tycker fallerar i powerplay-spelet? Enligt mig så är det uppspelen som inte är så bra. Ja, alltså jag tycker vi träffar fel beslut. Vi har möjligheterna att passa någon som är fria. Så det är bra att vi tar fel beslut idag. Ni möter Modo på lördag. Det kommer att bli en ganska viktig match kan vi vara överens om. Ja, det är en jätteviktig match. Vi tycker ändå det är mycket vi kan ta med från den här matchen och sen måste vi vara effektiva. Ni har goda vanor mot Modo. Ni har 3-0 i matcher mot dem så här långt. Ja, det skulle gärna bli 4-0. Hur ska ni göra? Ja, vi ska ju vara lite smartare än vi var idag. Även om vi spelar bra så kan vi kan vara lite smarta och sen måste vi hänga någon.